I've been running round in circles, chasing my tail and lost my way, seeking shelter in different corners, never finding a place to stay. Somehow ended up here on the ground. Tänk att livet kan förändras så snabbt. Att man kan kastas från det ena till det andra på mindre än en millisekund. Tänk vad bra vi människor ändå är på att anpassa oss. Att vi ständigt accepterar saker och ställer in oss efter nya händelser. Det är ju så man får göra. För det är ju så här livet är. För ett par veckor sedan var jag på sjukhuset. Inställd på att göra de sista checkarna inför min steloperation som skulle ägt rum för 3 dagar sedan. För att där få reda på att operationen inte längre ska genomföras. Man tyckte helt enkelt att riskerna var för stora i förhållande till fördelarna. Så var det med det. Vad skönt då, kan man kanske tänka då. Men så fungerar inte mitt psyke. Ingen psyke fungerar så. Det här hade jag planerat i ett halvår. Ställt in mig på och förberett mig inför. Nu står jag här. Och nu helt plötsligt ska allt vara som vanligt. Men det är inte. Det kommer aldrig att bli. Det här är något som varit med mig i 7 år. Och här stod jag och trodde att äntligen skulle få ett slut. Men inte än tydligen. Kanske aldrig. Jag talar för 12-åriga Amanda. Som hatar att vara annorlunda. Som ogillar hur hon ser ut. Och som bara vill vara normal. Jag talar också för 18-åriga Amanda. Som hatar att vara annorlunda. Som ogillar hur hon ser ut. Och som bara vill vara normal. Jag har sagt till mig själv så många gånger att det finns så mycket värre saker än det här. Och det gör det. Men det här är ju ändå mitt liv. Och det är det här som tar upp den allra största delen av min tankeverksamhet. Det här är till alla er som tvingas ställa in sig på livsavgörande förändringar. Till alla som får besked som de inte var beredda på. Mycket värre än mitt. Att vi klarar sånt här ändå, det är styrka. Ta hand om er och gråt. Det är helt okej. För ingen har någonsin sagt att det är lätt att vara människa.